Hejsan! Att starta en blogg är inte speciellt svårt. Det är säkert många av er som redan har bloggat. Men här ska jag visa lite grann hur. Jag ska visa det enklaste. Man går in på Google. Man går in på sitt Google-konto. Har man Gmail så får man den här möjligheten automatiskt. Gå till i More, alltså gå på blogger. Gå här till skapa en ny blogg. Du kallar den någonting då. Det kan ju vara Soms som ska åka till Barcelona. Soms i Barcelona. Nu ska ni inte göra det så att då är inte den upptagen sen. Soms i Barcelona. Och så väljer ni ett tema här. Gå ner. Jag tror att det finns resor här. Det är ju ganska passande just för er. Skapa blogg. Och nu är vi här inne, Soms i Barcelona. Och här kan ni direkt börja. Detta är ju redigeringsläge. Då har ni pennan. På Googles verktyg så har man alltid en penna som redigeringsverktyg. Och här kan man då göra sitt första inlägg. Mitt första inlägg från Las Ramblas. Skriver här. Det här verktyget känner ni säkert igen också. Jag har jobbat i Google tidigare. Solen skiner på oss från en molnfri himmel. Precis som i Växjö alltså. Sådär. Och sen så finns det olika saker man kan göra med den här sen då. Bilder är ju någonting ni ska jobba med och film med tror jag. Då kan man välja att lägga till filer. Man kan välja från den här bloggen, från Picasa, från mobil, från din webbkamera, från en webbadress. Eller också så väljer du filer från din dator. Ska jag se på. Här har vi en bild från Alvesta. Det är ju nästan lika bra som Las Ramblas. Och så lägger ni till markerade. Sådär. Och sen så går man upp till publicera. Så ni ser att det sparar automatiskt. Det gör det i Googles verktyg här. Så det behöver ni inte ens tänka på. Och sen publicera den. Det är någonting som jag inte vill göra här. Och sen går man till visa blogg. Och så tittar man hur den ser ut. Och där är mitt första inlägg från Las Ramblas. Solen skiner på oss från morgon. Precis som i Växjö alltså. Sen är det här uppe i detta hörnet så fortsätter man bara går man på ett nytt inlägg och så fortsätter man blogga. Sen är det givetvis mycket man kan göra med när man kan sätta etiketter på den. Ramblas. Avgränsa med ett kommatecken. Och så är man klar med den så blir den sökbar sen när man har publicerat den. Gå tillbaka till visa blogg. Det är väl det mest basala. Sen så återkommer jag med mer detaljer om hur man sen ställer om, ändrar lite här ute, fixar till det bloggarkiv och man kan göra prenumerationer och så vidare, tag, cloud och annat. Tack för mig.